Är vi fantastiska när vi är utbytbara? Vi är ju som vem som helst. Kontakta någon sensommaren 90. Just nu normal söker galen. Ta mig med storm, röker och dricker, är gränslös. Och lagom ligger isen för att gå sönder i dig. En svulst av ungdom. Ta den tydligaste bilden och slå den i bitar. Limma sen ihop den till nutid. Kontakta någons februari 91. Bär du kött över trösklar? Då är du den jag söker. Har svårt att se människor i ögonen, har andra problem också. Och du syr ett tält av alla montageanvisningar, men vet inte hur du reser det. Ny kontaktannons, september 99. Människa söker bromsmedicin och sällskap i svampskogen. Och ensamhet är ett tillstånd. Att vara i grupp men inte vara med i gruppen. Tillhörighet. En nasal röst tränger in i skyddsrummet, frågar: vad gjorde du i helgen? Och marken bär spår. Människor ändrar utseende. Från asfaltens högra hörn är havet nära. Du kan dyka i. Det är inte svårare att försvinna in i Östersjöns mun. Kontaktannons, mars 2006. Söker lagom, lagom, lagom och över medellängd. Och kyrkans vuxentimmar. Här är du, kaffe och upptinad bulle. Du är här, över på fel sida om livets mittgräns. Sorgen, en bilkö i raka led. Soldater. Alltid nya soldater som läggs under baneret. Du är åldrande. Ditt inre kylskåp töms på berättelser. Kontaktannons, april 2010. Söker någon som inte har några som helst krav på livet. Uppvärmd mikromat. Du får gärna ha bruna ögon. Och rosornas buskar springer ner i jorden, greppar tag i fukt. På några meters djup upphör rotsystemet, under den nivån ingenting. Bara ett tyst samhälle av hård, packad ödslighet. Kontaktannons, juni 2020. Mitt yttre motsvarar inte mitt inre, eller om det är tvärtom. Vill du dela avstånd med mig? Och att som ensam be om familjegraven nog för mycket för svensk kyrka. Men lägg mig där och lägg annan ensam bredvid. Låt gräset växa på de levande sidorna.